It's expensive. Grain. Expensive. It's like impossible. It's like in Sweden, it's expensive too. Mm-hmm. It's like. Inte finns hot trä. All private. Men det var dåligt på fötterna. Not much of a. Men det var dåligt på fötterna. Jag ska ju bara till och från bilen. Jag sa att det var. Ja, du ska skotta också. Du ska skotta. Hej då, okay. Oh. Yeah, and I was waking up all night. And, Hope you can sleep well this night. Hope so. Bye, Annie. Bye. Bye.